Mediebyrån Podcast. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Mytpodden. Där här är vår gäst basketikonen och författarkollegan Jonas, väldigt välkommen. Tack så mycket Sebastian. Jag tänkte fråga dig då Sebastian, vad är en tokolosch och var finns den? Tokoloshen är en liten irriterande varelse som finns i södra Afrika väldigt mycket och ställer till med en fasansfullt massa bekymmer. Är tokoloscher farliga? Tokoloscher kan vara farliga, men också kan de vara i vissa fall ofarliga. Vilka är Tokoloshens måltavlor? En Toko måltavla är oftast den som har blivit utsatt för en förbannelse. Vad är det för speciellt med Tokoloshens ögon? En tokolosh ögon är utgröpta och det betyder att den använder sina andra sinnen för att kunna ta sig framåt. Har Tokoloshen någon koppling till magi? Tokoloshen har en koppling till magi via hålet i sitt huvud som den fick genom ett blödande genom ett lödande spett. Vad är Tokoloschen gjord av och vem gör dem? En Tokolosch sägs vara gjord av en död kropp och sägs att en salman eller häxdoktor har skapat den efter att de har blivit kränkta utav någon. Vilka tre varelser är Tokoloschens släkt med? En Tokolosh släkt med Zombie, Poltergeist och en Gremlin. Gremlin låter som en ganska nytillkommen figur i de här sammanhangen eller? En grämning är ganska ny. Den, den sägs ha upptäckts när en pilot flög ett plan och upptäckte att systemen började krångla och att hela planet började falla av. Vilka kan se en Tokolosh? De enda som kan se en Tokolosh är de människor som är utsatta för en förbannelse. Finns det några som Tokoloshen avskyr sådär lite extra mycket? Några tokolocher som avskyr extra mycket är en underdrift. De avskyr dem något annat, de är präktiga skolbarn. De brukar, brukar kläda i deras spucke eller förstöra dem så att de får skäll av sin lärare. Det låter ju onekligen som en ganska farlig figur. Det här, finns det något sätt att skydda sig mot en tokolosch? I gamla tider använde man sig utav tegelstenar inslagna i tidningspapper för att höja upp sin säng och hoppa upp i den för att skydda sig mot tokoloscher. Men vi mytologer fann ett nytt sätt att skydda oss mot trokologer och andra mytologiska varelser. Med hjälp av en Fenixfjäder. Som vi skänker till våra bröder, först som ett tecken på... Först som en fin symbol bara, men sen som ett beskydd. Ja, det var allt för den här gången. Men kom ihåg, var försiktiga. Man vet aldrig vilka kronor av stannar, som var i den här myten?